Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Jasp GMR, kanalen där vi spelar nya och gamla spel enbart för erans skull. Matcha brigadelli. Vi ska spela ett spel idag. Det är rätt logiskt, ja. Men vi ska inte bara spela ett vanligt spel. Vi ska spela ett svenskt spel, men inte på datorn som omväxling, utan nej. Vi ska spela Vem vill bli miljonär till PlayStation 1. Upplev spänningen och dramatiken från TV-succén. Nu kan du spela Vem vill bli miljonär på PlayStation och bli virtuell miljonär. För det har jag ju alltid velat bli. Innehåller alla välbekanta moment från TV-programmet. Över 1000 specialskrivna frågor, fantastiska videosekvenser, uttagningsfråga, tävla mot dina vänner, topplista och originalmusiken från TV-programmet. En till fyra spelare, tror du det eller ej. Som vi vet så har inte PlayStation-nätet mer än två uttag, men man kunde skaffa en multitap om man ville. För ni vet, 400 spänn extra, och då kunde ni spela alla fyra. Jag kommer inte ihåg om det kostar 400 spänn, men något åt det hållet var det i alla fall. Spelet gjort 2001, då Vem vill bli miljonär var ganska stort faktiskt, om jag minns rätt. Nu vet jag att Vem vill bli miljonär finns fortfarande kvar, fast det heter typ Postkodlotteriet istället, om jag fattat det hela rätt. Men det här var på den gamla goda tiden, då sådana här program fortfarande var underhållande. Och inte bara är skräp. Jag tror det var TV4, jag kommer inte ihåg, jag tittar inte på TV längre, don't judge me. Och jag vill bara säga i förväg, jag är sjukt oallmänbildad och jag var inte jätteduktig i skolan när det kom till, ni vet, historia och alla såna här saker som finns. Jag har verkligen noll koll, så det här är perfekta spelet för mig att spela, då jag kan verkligen ingenting. Men nog om det, vi sätter igång spelet och ser om jag faktiskt kan någonting. Troligtvis inte, men man vet aldrig. Sony Computer Entertainment, the nostalgia. Och jag spelar det här på PlayStation 2 förresten, för jag har faktiskt ingen PlayStation 1. Men det spelar ingen roll, för det går alldeles utmärkt som ni ser. PlayStation. Ah, här har vi det. Grafiken i det här introt, alltså, det är top notch. I like it. Vem vill bli miljonär? Ja, jag hade gärna velat. Hej och välkommen till Vem vill bli miljonär? Här har du chansen att vinna 10 miljoner virtuella kronor genom att svara rätt på 15 frågor i rad. Är du beredd? Nej. Nu sätter vi igång. Ja, hade man haft 10 miljoner, då hade man ju haft lite mer tid till att spela in spel och sånt, ni vet. Jag säger. Vi kollar in allt. Tack så mycket. Tack så mycket. För vad då? Utmärkt. Utmärkt. Jättebra. Måste han kommentera varje gång jag trycker någonting? Tack så mycket. Varsågod. Spelar du ensam eller tillsammans med dina kompisar? Jaha, du ska spela ensam. Är det bara du som ska spela? Eller har du några kompisar som också vill vara med? Fuck you! Är det bara du som ska spela? Till att börja med vill jag veta hur många spelare som ska vara med. Nej. Okej, du tänker spela ensam. Ja! Skulle jag kunna få veta ditt namn? Nej. Ja, okej då. Det kan vi kanske. Nostalgiskt. Lycka till. Du är väl beredd? Nej. För här kommer din första fråga som är värd 1000 kronor. Åh, 1000 spänn. Det räcker till. Jag vet inte. Av vad består det ljusgröna överdraget på prinsesstårtor? Det är marsipan. Du tror att det är C. Så dum är jag inte. Ja visst. Du får 1000 kronor. Yes! 1000 spänn. Fuck yeah. Vad kallas en grupp som avviker från samhällets religiösa huvudlinjer? Huh? Linjer måste ju vara en sekt. För jäkt är det ju inte, täkt är det inte, bikt. Nej, bikt, då går man ju prata om sina synder och grejer. Nej, så det måste vara sekt. När svaret har blivit orange kan du inte ändra dig. Är du nöjd med ditt svar? Ja, det är mitt slutgiltiga svar. Rätt svar. Du har 2000. Var någonstans övervintrar vanligen igelkottar? På hotell, trädkronor, i lövhögar eller i vatten? Jag tror det är lövhögar. Är du nöjd med C? Nej, det var säkert hotell. Helt riktigt. 3000 kronor.
Nu är vi uppe i 5000 kronor. Ooh, vi hoppar över en tusing. Åh nej, det är musik. Vad heter ABBA-musikalen som hade premiär i London 1999? Tänk efter noga. Du har fortfarande kvar alla tre livlinorna. Jag kan 50, ingenting om musik. Ring en vän och fråga publiken. Waterloo eller Mamma Mia? Jag skulle ju rent tekniskt sett kunna googla nu, men det vore ju fucking fusk och jag fuskar inte. Vi tar en livlina, vad fan. Publiken. Publiken vet säkert. Okej, okay, du vill alltså fråga publiken. Ja. Var beredda i publiken. Försök att hjälpa till lite. Det sitter ju ingen där! Mamma Mia, okej då. Jag var nära på att ta Waterloo, varför jag vet inte. Är du nöjd? Ja, jag är nöjd. Nu har du 5000. Bra gjort. Du är bara en fråga från din första säkerhetsnivå som garanterar dig 10 000 kronor. Yes! Här kommer den. Vilken av följande grupper har Ozzy Osbourne varit med? Fuck! Jag kan inte musik! Jag har ingen aning. Jag får ta en livlina. Jag kan inte. Jag ringer en vän. Du har valt att ringa till en vän. Vi ringer upp. Men kom ihåg att du inte behöver välja samma alternativ som din vän. Okej. Okay. Jaha, den verkligen. Va? Hur fan? Hur funkar det här? Hallå? Hej Sara. Det här är från Vem vill bli miljonär? Hej på dig du. Din vän har kört fast på den första säkerhetsnivån. Jag är redo, så sätt igång. Du är väl beredd, Sara? Här kommer frågan. Vem fan är Sara? Ja, det är en av de där hårdrocksgrupperna från 80-talet. Mm. Nej, inte min musiksmak direkt, men... Ja, jag säger Black Sabbath. Det låter rätt mycket hårdrock om det. Hon har ingen aning, ju! Vad fan! Okej, Sara säger A. Men du behöver inte följa hennes förslag. Sara är fan ingen bra vän. Jag vet precis vem jag hade ringt om jag hade fått ringa någon i verkligheten. Så that's fucking bullshit. Vi ska ringa en riktig vän. Sara vet inte vad hon snackar om. Jag ska ringa Johannes. Johannes har fan mer koll på hårdrock än vad jag har. Så att, ska se här. Jaha, varför ringer du då? Ja men, tjena, tjena Johannes. Ja, goddag. Goddag, jag ska inte störa dig länge. Det är så att jag spelar Vem vill bli miljonär? Va? Jag har fastnat va, jag måste ringa en vän. Den här, jag har fastnat på den frågan och jag vet fan inte vad jag ska välja. Så jag tänkte, jag ringer dig, du vet säkert. Jaha. Ja. Vilken av följande grupper har Ozzy Osbourne varit med i? Är det A, Black Sabbath, B, Drängarna, C, Dire Straits eller D, The Four Tops? Black Sabbath. Säker? Ja. Då vet jag. Tack så mycket för hjälpen. Nu fick du vara med i ett avsnitt. Ja. Ja. Vi hörs. Ja, det gör vi. Ja. Ja, då fick vi höra. Det var The Black Sabbath. Så Sara hade rätt, trots tro det eller ej. Men jag litade lite mer på Johannes eftersom han är mer utav en hårdrockskille än vad Sara verkar fucking vara. Så att, ja, vi kör Black Sabbath. Är du absolut säker? Ja. Nu är du garanterad 10 000 kronor. Yes! Mycket bra. Det där innebär att du har minst 10 000 kronor i bagaget. Vi försöker dubbla det med nästa fråga. Här kommer den. För 20 000 kronor. Kom igen. Give it to me. Vem målade altartavlan Sixtina Madonnan? Battistello? Raphael? Canaletto eller... Jag känner inte igen någon av de här namnen. Jag kan inte ringa någon. Och 50-50 kommer inte hjälpa mig. Jag har ju 10 000 i alla fall, I suppose. Alltså ingen av de här namnen säger mig någonting, nada, zitt. Jag känner igen Sixtinska Madonnan. Det har jag hört någon gång i mitt liv. Men vem som har gjort den? Jag tar Raphael för att... En av The Teenage Mutant Ninja Turtles heter väl Raphael, tror jag, för mig. Vi tar det, bara för att. Jag vet inte, jag kan inget. Kör. Är du säker på att du vill svara? Ja, kör. Do it. Du var garanterad 10 000 kronor, men nu har du 20 000. Yes! Thank you, Turtles! Vilket år föddes Olof Palme? Jag vet inte, vi tar 50-50. Det är dags att utnyttja livlinan 50-50. Ja. Det rätta svaret finns kvar tillsammans med ett felaktigt svarsalternativ. Det är tydligen A eller D. Han är inte född 1910, det är för tidigt. Jag tror 1927, vi tar det. Det är rätt, du får 40 000 kronor. Vi närmar oss fråga 8, som är värd 80 000 kronor. Ta god tid på dig, du behöver inte svara på det. Det är en...
Här kommer den. Begagnad bil i fint skick. Vad heter Tysklands försvarsmakt? Bundesbahn, eller Bundeswehr, eller Bundesrat, eller Bundestag. Allting börjar på Bundes. Jag kan inte tyska, jag gick spanska, som jag inte heller kan särskilt bra. Försvarsmakt. Bundes är väl försvar då? Om jag bara, nu försöker jag vara logisk här. Och makt, vad kan makt vara på tyska? Är det Bahn, Wehr, Rat eller Tag? Jag tror det är Wehr, Bundeswehr. Är det ditt definitiva ja. Svar? Du hade 40 000 kronor, men nu har du 80 000. Fy fan, vilken röta! 15. Kom igen, ge mig en Spiderman-fråga åtminstone. Eller Batman, det kan jag. Ge mig Kalanka. Kalanka, that's my jam. I know that shit. Vilken av följande artister kom två i Melodifestivalen 2000? Det är en musikfråga. Jag var 9 år. Midnight Band, aldrig hört talas om. Friends, vet jag inte. Jag vet bara tv-programmet. Roger Pontare vet jag. Balsam Boys. Eftersom det enda, okay, det enda som säger mig någonting är Roger Pontare. Så jag tänker gå med Roger Pontare. Är du absolut säker? Jag vet att ni skriker på skärmen nu, men Anders, för helvete. Men jag vet inte, jag tittade inte på Melodifestivalen år 20. Du har just förlorat 70 000 kronor. Jag är ledsen, men det är fel svar. Ja, vad var det då? Det rätta svaret var B. Friends. Aldrig hört talas om. Jag vann 10 000 kronor. Idag går du härifrån med en check på 10 000 kronor. Du behöver inte gå tomhänt. Bra jobbat. Tack så mycket. Kom tillbaka snart igen och spela Vem vill bli miljonär? Det här var Vem vill bli miljonär. Ett litet pröva på. Jag vet inte, det är inte så mycket mer än... Det är precis som tv-programmet. Du svarar på massa frågor och försöker bli miljonär. Om ni gillar frågor och sånt där och råkar ha ett PlayStation... Men det var allt för mig för den här gången. Jappsgenare är kanalen ni tittar på. Och för er som undrar, jag tänker passa på att nämna det. Sista avsnittet av Jönssonligan, jakten på Mjölner, kommer inte komma riktigt än. För att det har skett lite problem med det spelet. Jag skulle spela in det här om dagen, men spelet vill inte fungera. Det kom ett error istället och jag vet inte vad som har hänt. Det har väl skett någon uppdatering eller någonting som gjort att det helt enkelt inte är kompatibelt längre. Jag vet inte, tyvärr. Vi jobbar på det och försöker få det att funka. Och i värsta fall kommer vi att få installera det på en annan dator och så får vi att köra den vägen. Jag vet inte, vi får se. Men vi försöker fixa det så snart som möjligt. Det var allt för mig för den här gången. Jasper, kanalen ni tittar på. Glöm inte att likea och kommentera. Och om ni inte prenumererar så kan ni göra det också om ni vill. Vi lägger ut lite saker typ någon gång. Per halvår. Jag vet att vi inte lägger ut så ofta tyvärr, men vi gör vårt bästa. Tills nästa gång. Bye bye. I vilken av följande yrkesgrupper förekommer ordet horunge som en fakta? Det här är det sista tillfället. What? Som du riskerar. Vad är det som händer? Varför är det här med ett spel? Ordet ho... Jag vill inte ens säga det. Det är så fult egentligen. Som en fackterm. Jag får lära ringa en vän. Jag vill höra en vän förklara det här för mig. Ja, horung är ju faktiskt en typografisk term. Tror det eller ej. Så det måste ju vara journalister som är svaret på frågan. Ja, det kan jag säga helt säkert. Ha! Journalister! Varför har jag ens med det i ett sånt här spel? Det här spelet är från 3 år.